Jag ska tala om byggnaders energianvändning. Och det finns regler kring det, och de reglerna har Boverket tagit fram, och de finns i det som är Boverkets byggregler. Energiprestanda idag uttrycks i något som heter primärenergital, och det är någonting om den högsta mängden energi som en byggnad får använda per kvadratmeter. Och man kan fråga, vem behöver veta det här? Den som bygger nya hus, den behöver veta något om primärenergitalet. Den behöver förstå vad primärenergital är. På samma sätt, den som köper ett hus eller köper en lägenhet. Den som vill veta hur det egentligen fungerar i samhället med energiprestanda. Den som är intresserad av energi, den måste förstå det här med ett primärenergital.